När det gäller arbetsredskap har vi här en serie föremål som definieras som yxor. Detta exemplar är ett av de senaste både kronologiskt och typologiskt eftersom det har ett öga där skaftet sattes in. Och detta är den typ vi känner till även idag, fast kanske gjord i stål. Detta är ett bronsexemplar som är känt, förutom från vissa källor, även genom ett hänge med just denna form. Och det är en så kallad ögonyxa. När det gäller andra exemplar är detta en så kallad malepeggio, det vill säga med en vertikal ägg, nästan som en yxa, och på baksidan, därav namnet malepeggio, formad nästan som en hacka eller en pickhammare. Denna användes troligen för att bygga konstruktioner eller för att bearbeta trä. Enligt vissa skulle den till och med använts inom skeppsbyggeri. Sedan finns exemplaret av dubbelyxan som hittades i Santa Vittoria di Serri och genom många exemplar utställda på olika museer på ön, bland annat Cagliaris nationella arkeologiska museum. Helt enkelt, denna typ av yxa som har ett genomgående hål för träskaftet är ett verktyg mer än ett, hur ska man säga, arbetsredskap. Den var förmodligen framförallt en symbol eftersom analyserna visar att de två äggen aldrig genomgått nödvändig bearbetning, alltså härdning, för att kunna slå mot något. Här bredvid visas en serie yxor som går från den enklaste modellen till den mest komplexa. De varierar från enklare modeller med en enda sida till exemplar med 2 sidor, tillverkade med tvådelad form som bifasciala objekt till bifasciala objekt med laterala ribbor och kallas därför yxor med upphöjda kanter. Och här ser vi olika modeller från det enklaste exemplet med ensidig form. Alltså ett ensidigt föremål till exempel som redan är dubbelsidiga, alltså gjorda med tvådelad form, till kronologiskt något nyare objekt som till exempel denna modell av yxa med upphöjda kanter och denna andra modell av yxa med upphöjda kanter som dock är daterad till sen bronsålder istället för till mellersta bronsåldern som denna. Dessa modeller försågs sedan med ett träskaft som fästes på yxan på detta sätt.